God morgon allihopa och välkomna till ännu en ny vlogg. Solen skiner och humöret är på topp. Det är konstigt det där hur påverkad man är av väder och vind. Idag är det inte så mycket vind och heller inte så mycket regn och skit. Så det är bra. Men idag så ska det faktiskt hända lite jobbiga saker uppe i stallet. Egentligen inte något oförutsägbart, men idag så ska Bob, våran minishettis-hingst, kastreras. Och han är ju över 1 år nu, så det var ju liksom på tiden för att han sen ska kunna gå ihop med sin mamma igen. För de är ju avvanda och sådär. Men han behöver kastreras och han beter sig också ganska illa som hingst. Vissa hingstar gör ju inte det, vissa är ju fantastiska hingstar. Jag vill inte påstå att Bob tillhör den kategorin riktigt, han är lite brötig. Så att nu då ska jag ner till lastbilen. Vi ska också åka iväg idag och träna med modell. Jag ska då åka ner nu och förbereda, så jag tar B-kursbilen upp till stallet och börjar packa och förbereda den. Och så ska jag hämta Chloe och en kompis till henne i skolan 1:30. Och sen kommer veterinären 1:30. Men gud, vad var det? Så att ja, lite intensivt arbete kan man säga. Men solen skiner och då känns ju liksom det mesta väldigt bra. Så att ja. Men ni får hänga med. Jag kommer inte kunna filma själva operationen, men jag kommer kunna filma före och efter. Jag har förberett han för operation med att tvätta honom. Jag har också tömt hans box och spånat upp nytt. Så att allting är liksom sterilt, är det ju inte, men det är rent och ordning och reda och sådär. Men nu kör vi ut till stall. Det är väldigt skönt i alla fall att kunna ha hästarna i gräshagar. Verkligen skönt. Även om de inte är helt torra så är det ändå... Ska inte hon fastna i sitt täcke nu bara hon ska rulla sig? Lilla Bob. Här är lilla Bobbys. Du lägger tunanit. Ja, du fick så himla god marsch också. Den är rätt upp, det var bra. Och nu ska jag ta ut och fixa dig.
Så nu är modell inne i boxen igen och hon fick stå lite och balansera på balansplattorna, vilket är superbra träning. Och där har vi min knäppishund som... Men nu ska jag gå hem och lämna dem, så jag kan hämta Chloe och Olle och sen så är det dags. Och jag hoppas att det går ganska fort så jag hinner hämta Hailey 2:45. Du vet, ni hör mitt tidsschema. Det är liksom aldrig någonsin att det går ihop. Typ aldrig faktiskt. Så att ja, det... Men, så är det. Allting är lastat och packat i lastbilen i alla fall, tror jag. Och Hailey får bara springa hem och byta om, tänker jag. Så, det var barnen hämtade och de är nu inne och gör mellis till sig själva. Det är ju så smidigt när de har blivit så stora, barnen. När de kan göra mellanmål själva. Och nu så tror jag att veterinären borde komma så som när som. Så vi kan komma igång med det här. Så mitt tidsschema går ihop idag. Det gör snart inte det. Men jag tror att det kommer gå ihop. Så, nu är kastreringen klar. Och det har gått bra, men nu har vi lite brådis så att jag berättar mer om kastreringen sen. Nu är vi hemma igen från träningen och det gick super bra, vilket var jättekul. Jag kan inte filma någonting idag för att det vi har gjort idag är att en annan tjej har ridit på modell och så har Hailey ridit på en annan häst. Och eftersom att inte det är vår häst så vill jag inte filma det. Jo, men är det du som sa att jag skulle få det? Men nu så ska jag ta ut Elle och så ska vi också gå ut och gå lite med Bob, stackarn. Va? Nej, hon har touchat på en bom. Här rivs ingenting. Prr. Vill du komma? Prr. Prr. Nu skulle jag ha vindskaffet också. Jo, ska vi ta och kyla hennes ben med lite kylera. Så ska Bob få komma ut. Lille gubben. Hej Bobbis! Så, Ben, kan du komma ut och gå lite? Ja. Hej Fia Lotta. Nu ska jag ta ut dig och så ska du få galoppera lite i paddocken. Brukar försöka lösgaloppera om paddocken är som den är nu helt suverän. Så brukar jag försöka lösgaloppera dem någon gång i veckan. Mest för att då får de använda kroppen helt fritt och lite konditionsträning, men också liksom se lite hur de rör sig. För har man longeringslina på så tycker jag att det döljer lite om det är någonting som kanske inte är bra eller sådär. Men vi får se. Man får springa av sig lite i alla fall. Hon har gått och käkat gräs hela dagen, lilla knubbisen. Och nu har Kalle fått lösspringa och han fick äta sin mat ute. Lösspringa vet jag inte riktigt. Nej, vad var det då? Lösgå. Vill han inte springa? Nej. Fast han hoppar vindret, eller av bommen. Ja, men han sprang med lite, hoppas jag. Ja. Galopperar över bommen, sen bockar han och sen skrittar han. Han bara, det var lagom. Om du är allergisk mot gräs ska du inte ligga i gräset. Nej, fan. Åh! Det kläder mina ögon, för panik. Jag tar och åker hem, tar din Kalle. Jag med. Nej, men det är öppet där nu. Så ta skorna och så byter du till stövlar. Hej Mandy, kan vi gå till skogen? Kan vi gå till skogen? Ja, men så här är det. Alltså vi har ju idag varit iväg och så har en annan tjej ridit på modell och först och främst vill jag säga att det såg så otroligt bra ut. Men det ni ska veta är att modell är en extremt klurig häst att rida. Hon, alltså man ska verkligen inte sticka under stolen med det. Vi skulle aldrig ha köpt henne för att hon är alldeles för svår. Det är ingen childrenhäst så som tanken var att vi ville ha. Vilket vi också ganska tidigt konstaterade att hon inte var. Men nu är det vad det är och vi står med en häst som Hailey inte vill rida för hon känner att hon är för svår. Och jag tycker inte man ska liksom inte sticka under stolen, men man ska liksom inte känna att man inte är tillräckligt bra bara för att man kan acceptera att man inte funkar med en viss häst. För att hon är svår. Jag har själv ridit henne och det är en speciell häst. Hon är snäll i precis allt. Det är som världens snällaste häst. Men hon kräver en viss typ av ridning som man inte lär sig förrän man är lite större. Och vi vill ju inte vänta för vi vill ju ha en childrenhäst och kunna tävla children. Och nu har hon bara det här och nästa år
För vi tappade hela förra året när vi inte stod med någon häst. Men Hailey då idag ridit en annan häst som är mer av en typisk kanske childrenhäst. Sen vet vi inte om det kommer funka heller om vi nu liksom kommer överens om någonting. Men åh gud, här har en del av tallen gått av. Men jag vill ändå att ja, det var ändå kul för Hailey och det kändes väldigt bra för henne. Men det som var absolut roligast var att se hur fantastiskt fint den här andra tjejen red modell. För det var, alltså om allting går i lås och allt sånt där så ska jag verkligen visa den filmen. För att hon red så jäkla bra. Det var, alltså gud vad det har kraschat ner saker här. Tallbitar överallt. Och träd. Vad hände här liksom? Det har ju varit så sjukt blåsigt men det har verkligen gått liksom plockepinn i skogen. Men nu är jag i alla fall hemma igen. Klockan är typ 7 och jag ska sätta mig och jobba lite. Först vill jag gå ut med hundarna i skogen för stackarna har inte varit ute på hur länge som helst. Men det har verkligen blåst ner mycket grenar och skit sen det har blåst så mycket. Men det är klart, blåser det konstant i liksom 2 dygn, 20 sekunder. Jag tror skjutsingen att saker och ting rasar, men det har verkligen rasat så mycket. Jag hade behövt typ en skogshuggarmänniska som kan gå här i typ 3 veckor och fått ordning på det här. Det hade varit det bästa. För att det har verkligen rasat. Här är liksom, ja men det är halva träd och det är grenar och det är, här ser det ut som det är någon tall till som har vält ytterligare liksom, eller gått av. Vad är det här? Men det är helt galet. Det är verkligen plockepinn i hela skogen. Och just att grenar går av. Kors och tvärs. Men varför går alla grenar av? Och sen har vi mycket rotvält vi måste ta tag i också. Hur ska man hinna med allting som gårdsägare och skogsägare? Det är helt sjukt. Alltså jag tänker förr i tiden. Jag förstår varför folk inte hade ett riktigt jobb. För de fick gå och greja på gården hela tiden. Nu blir det att nu har inte någon tagit hand om den här skogen på 4000 år. Men alltså den hade kunnat vara så fin. Man ser ju liksom potentialen. Men i den här potentialen så ser man också allt kaos. Ja, så är det. Men nu ska jag gå hem. Robin ska laga middag. Vi lär väl äta middag typ vid 8 idag igen. Alltid sist av alla. Men det är sol, det är stilla och det är härligt. Och vi saknar en vit hund. Vad är Rut? Men för varje dag som går och för varje år som går så blir ju gården lite finare. Jag kan stå här uppe och titta. Jag ska gå in och göra lite jobb. Men alltså, jag tittar. Kanske att det kan bli lite frukt på det här trädet nästa. Nej. Vad har hänt här? Kolla här. Ja! Någon har ju ätit på mitt träd eller något. Eller så har den här åkt upp och ner så nu sätter den här nere. Wow! Bra Hailey! Gud, hur ska den här överleva nu? Snark. Mitt lilla äppleträd. Men den har faktiskt växt på sig lite. Om den nu överlever det där. Kolla här! Den här är på gång. Så där har inte den gjort. Så det här båda ju inte gott när den har fått sånt här angrepp av förmodligen repet. Men den är på gång också. Ja, vi får se. Vad ska vi äta? Nu blir det middagmat. Idag blir det köttbullar med mos och brunsås och lingon. Och rödbetor. Och rödbetor om man vill ha det. Var det gott? Lyssna på Marco och Irma. Det blev så mörkt. Ute. Obviously, klockan är nu 22:00. Och nu vill jag att alla ni som kollar här som har någon form av allergi kommenterar om ni känner av pollen. För att jag håller på att bli tokig.
Idag har verkligen varit en sån dag. Det var, alltså du vet, det kliar så i näsan. Det gör ont i näsan. Och det är hemskt alltså. Kom där ut. Rut kom och satte sig här precis nu. Men jag hoppas att ni har haft en fin kväll. Eller dag. Eller nej, men Rut är inte så snälla. Nej. Men nu på söndag. Alltså den här videon kommer komma upp på torsdag. Men på söndag fyller Chloe 9 år. Vilket är super kul. Och jag har fortfarande lite presenter kvar att köpa. Gud, jag måste kolla vart. Jag har beställt Pandora-piloter. Men jag vet inte om de är på gång. De borde vara det. Men jag borde kunna spåra den. För nu är det lite tajt om tid. Jag hittar inte någonstans. Jag kollar igenom mejlen. Och ni som inte vet vad Pandora är, så är det ju sån här armband som man kan samla piloter på. Vilket är superkul. Kan man köpa liksom på olika tillfällen och sådär. Men vi köpte. Men gud vad sjukt. Nej, idag. Leverera till utlämningsplats, men vart? UPS Access Point. Det hade ju varit bra att veta vart det är någonstans. Frågan är, idag var det en leverans här som jag missade. De hörde inte av sig heller, kan jag säga. Och frågan är om det var han som skulle leverera den här då. Men då borde jag kunna få något sms eller någonting imorgon. Eller om man... Ja, det här är så märkligt. Jag vet inte ens vart UPS Access Point är någonstans. Men ja. Alltså det här är så märkligt. Vart är UPS Access Point någonstans? Det skulle jag vilja veta. Men nu är det snart dags att gå och lägga sig. Jag är superduper trött. Barnen sover och... här. Jo. Ja. Men då kan jag hämta det imorgon. Hur ska jag kunna ens veta vad jag ska... Ja. Vi har en printscreen på det här. Ingen katt, jag tror hon är inne. Men det roliga var att jag gick ju bara 1 sekund från soffan. Och då var det någon som kom och la sig på min plats. För att hon gärna vill att man ska gosa med henne. Jag var inne och pussade på Chloe precis. Och då hade hon gått och lagt sig i Chloe säng. Gosepisen. No. Jo, uppdatering på Bob också. Han mådde faktiskt bra ikväll. Och jag hoppas att han mår lika bra så som imorgon. Jag ska ju nu då i 10 dagar ge han penicillin i muskeln. Vilket är lite läskigt. Men också... Ja, det ska nog gå bra. Det man får passa sig för är ju lite både penicillinchock, men också som att han har så mycket päls, så hade jag nästan lust att raka den här trekanten där han har, för att man ska ju in med nålen, men jag kan inte trycka för långt in för att då går den för långt in, och jag kan ta den för långt ut för att det blir heller inte bra. Och det är verkligen, så måste Robin bromsa honom då så att han inte rycker till samtidigt som jag gör detta. Så ja, det är allt annat än enkelt. Men operationen gick ju bra. Jag hoppas att läkningen går bra. Och han får både smärtstillande och penicillin för att säkerställa att han inte får några infektioner. Men nej, nu ska jag gå och tvätta bort mitt smink och förbereda inför morgondagen och gå och lägga sig tid. Alltså nu är jag så trött. Verkligen. Och så plus det då att det kliar så sjukt mycket i näsan. Alltså det är olidligt. Just det. Alltså om det är någonting förutom att duscha som är otroligt skönt, så är det att tvätta bort hela dagens skit och smink. Jag har ingen jätteavancerad kvällsrutin, men jag tvättar alltid ansiktet med 2 olika rengöringar. Och nu så drar jag även av ansiktet med
pads från Kaja som heter typ Renew You. Och det är inte för barn och unga utan för lite mer mogen gammal hud som jag har. För den innehåller, om jag förstod, den innehåller AHA och LHA. Och det är ju liksom lite så här peeling i, och det ska absolut inte unga människor använda. Men jag då som har gammal mogen hud kan ha det för att liksom få bort lite döda hudceller och pigga upp huden lite. Men då tar man den här på, inte runt ögonen men överallt annat, kanske lite ner på halsen så här. Och så låter man den sitta i några minuter. Och sen så sköljer man av. Man får också bort det, men nu kan man ändå se här faktiskt att jag typ fått bort allt mitt smink med rengöringen. Men jag tycker det är väldigt skönt när man tar först en sån balmrengöring som typ löser upp all, vad heter det, olja och sånt där. Men sen så tycker jag också att det är väldigt härligt att ta den här som är min absoluta favorit alla dagar i veckan, som är Milky Soap. För jag märkte när jag tog en lite stark, jag måste ha en ganska mild rengöring. För när jag tar för stark rengöring, det kan ni tänka på ni som har ändå kanske lite känslig hud, vilka så mycket finnar. Men har jag en mild rengöring som ändå är rent så klarar sig huden bra. Och nu har jag tvättat av ansiktet och nu ska jag ta 2 pumpar av snigelslem i ansiktet. Och sen tror jag faktiskt att jag ska lägga en sån här riktig fuktboost-mask i ansiktet. Den är, tycker jag själv i alla fall, väldigt trevlig. Den är från Clinique och den är väldigt prisvärd tycker jag, för att du får en ganska stor tub för rimliga pengar. Sen kostar ju allting, men ibland tycker jag när man beställer så är det liksom jättedyrt. Och så är det liksom världshistoriens minsta tub. Man bara, hur 17? Gud, man känner att jag var torr. För att när jag tog på den här nu så typ sticker det lite. Framför allt på läpparna. Och tips nu alla er när solen tittar fram. Vårsolen är så stygg. Så oavsett om du har bra pigment eller dåligt pigment eller vad det än är, använd solskydd. Och jag kan faktiskt säga att det bästa solskyddet som jag tycker, framförallt för ansiktet, då har jag ändå testat väldigt många, både till vuxna och till barn, är La Roche. Och då menar jag inte att den här kanske inte just är anpassad för barn, fast den hade, alltså det är SPF 50, men de har en som är liksom som är mer platt så här, som jag köpte till Chloe Haley varsin, som också har SPF 50, för att skydda huden är så viktigt. Men ja, så 50 har jag året om mitt ansikte för att skydda det. Men nu ska jag borsta dina tänder och det ska ni slippa att höra.